Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag så ska vi prata om empties. Jag har lovat att det inte ska gå lika långt emellan gångerna. Och nu har vi nått en ny empties. Jag gick inte som jag brukar, vet, och kolla typ hela min dusch och sånt, utan det här är saker som jag har lagt undan. Och förhoppningsvis så står det lite tomma lite här och var, så att det blir en ny empty snart. Så det här är det jag har tagit slut på sedan sist vi pratade om empty, så det är inte jättelänge sen. För er som inte vet vad empty är, så är alltså det här en serie på min kanal där jag pratar om saker som jag har tagit slut på och vad jag tycker om dem, om jag kan tänka mig att köpa dem igen. Och jag kan säga det att är en produkt med i den här videon, så är det väldigt väldigt stor chans att jag skulle köpa dem igen. Det är väldigt sällan. Jo, lite kroppsvård och så kan vara helt okej bara för mig att ta slut på dem. Men har jag tagit slut på något typ av smink eller hudvård i ansiktet, då vet man att det är bra. Så idag tänkte jag att vi skulle prata om massor utav MT-favoriter. Och om du då inte prenumererar på min kanal, where you at, glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen under videon. Det är ett säkert sätt för dig att inte missa några videor ifrån mig. Man kan också slå igång notiser om man vill det, och jag blir hemskt, hemskt glad. Om du inte har sett min nya serie Spackla och Kackla än, så är det en serie där jag varje tisdag nu i 8 veckor har en gäst med mig, en influencergäst, där vi pratar och sminkar oss helt enkelt. Spackla och Kackla. Glöm inte bort att missa den. Glöm inte bort att titta på den så att ni inte missar den. Du behöver inte slå ihop alla meningar med detta. Nu kör vi. Vad har gumman tagit slut på? Jo, för det första så har jag tagit slut på en hel del hårgrejer. Jag har tagit slut på det här. Det här är ett av mina mest använda torrschampon genom tiderna. Jag tycker att det är sjukt bra. Det här är Living Proofs Perfect Hair Day torrschampo. Det är ett otroligt trevligt torrschampo som inte lämnar något vitt i håret, trots att jag är mörkhårig. Ger lagom med textur, inte så att håret liksom blir textur, men inte heller så att det är helt glatt. Fantastiskt torrschampo. Det finns en variant till av den här som heter Advanced Hair eller Advanced Perfect Hair Day torrschampo, och det är den typ lite mer silvriga. Det är de två som är mina favoriter, det är de två jag brukar liksom blanda emellan allra mest. Den största skillnaden mellan den här och Advanced är att den här doftar mycket mycket starkare eller luktar faktiskt mycket mycket starkare än Advanced gör. Som det är väldigt känsliga mot doft, så rekommenderar jag Advanced. Men det här är annars enligt mig marknadens bästa torrschampo, och ett utav få torrschampo som gör ett bra jobb och inte irriterar min hårbotten överhuvudtaget. Jag har inte direkt känslig hårbotten, men jag får lite såna här, för jag är ju så himla torr på hela kroppen, lite torrexem typ i min hårbotten, speciellt på vinterhalvåret. Och då är det väldigt många torrschampon som ballar ur den, men det gör inte den här. Om ni undrar förresten varför jag är väldigt mörk under ögonen, så spelade jag in en video när jag sminkade med det här sminket med produkter som jag hatar. Och den videon är uppe eller kommer på kanalen, I'm not sure. Och därför så ser underögonen lite crusty ut, resten ser nice ut. Okej, okay. Mer hårsaker som jag tagit slut på. Mitt absoluta favorit värmeskydd, det här är Maria Nilas Shaping Heat Spray Dry Heat Protection Spray. Och det här är ett 100% veganskt, supertrevligt värmeskydd till håret som är torrt. Jag tänkte jag skulle visa hur det ser ut, men jag hittade, jag vet inte vad, jag hade den här nyss, en ny som jag använt när jag lockade håret idag. Men det här är alltså helt som känns och ser ut typ som ett hårspray när man tar ut det. Det är alltså helt torrt, så perfekt om man vill återstyla håret. Alltså inte nödvändigtvis att det är helt nyrent liksom, utan du återstylar det. Fantastisk produkt, och det har lite som en shaping agency i sig också, som gör att håret håller till exempel lockar eller såna här typer av buseluringar som jag har idag i håret mycket mycket längre. Bästa värmeskyddet på marknaden. Vill du ha ett torrt värmeskydd, då är det här the place to go. Doftar också ganska starkt, men går bort väldigt väldigt fort. Många många värmeskydd som är torra doftar mycket mycket starkare och mer och längre än det här. Så det är också en bra fördel om du har testat ett värmeskydd, tycker att det är för jobbigt, och då är det här mycket mycket bättre. I love that. En hårprodukt till som jag alltid tar slut på är Color Wow Dream Coat. Det här är en av mina mest, så de här tre produkterna skulle jag säga är mina mest använda hårvårdsprodukter. Det här är alltså ett blött värmeskydd och antifrizz spray och glansspray. Man behöver använda det ungefär var tredje dusch, och man aktiverar den med värme. Så till exempel så du sprayar i håret på sektioner, och sen till exempel fönborstar du håret, och du får så sjuk glans, håller bort fukt, blir fuktstötande perfekt om du är i fuktigt klimat på sommaren, du är svettig, du är på semester, du vill
Ja men du vet, alla sådana saker, det är en absolut bästa. Och du behöver inte använda den varje gång du går ur duschen. Du kan göra det utan att det tynger ner håret och så, men effekten liksom kvarstår trots att du tvättar håret. Absolut en världsklass hårvårdsprodukt som alla som använder värmeverktyg borde använda. Och alla de där produkterna har jag använt många många flaskor av just nu. En settingspray som jag slängde ner, för den stod här framför mig och den är när som helst slut. Jag har redan köpt en ny, det är Kaja Cosmetics That Dewy Look. En utav mina, jag ska köra lite så kanske vi tar slut på den. En utav marknadens mest trevliga, lystergivande settingsprays. Otroligt fin lyster utan att se oljig ut. Får sminket att hålla mycket bättre, älskar sprayen. Det enda är att den blir lite så här ful och äcklig, och det har alla varit som jag har någonsin använt ifrån de här. Jag tror, alltså det är liksom inte, alltså ni ser ju, den blir bra crusty på insidan av det här, jag vet inte om ni ser, men det här, ja, av det här silvriga liksom. Det är inte en big deal för mig, för att jag använder ju inte produkten i mitt ansikte, utan jag sprayar ju bara. Sjukt trevlig settingspray, jag låter den här stå fram här på mitt bord nu i 2-3 dagar så är den borta sen. Redan köpt en ny, absolut bästa produkten, eller i alla fall topp 3 som Kaja har, absolut ljuvlig. I love that one. Jag har ett micellärvatten. Det här är Sephora Collections egna. Det är deras micellär Triple Action Cleansing Water. Jag har älskat den för pumpen. Alltså det att man bara lägger här så pumpar upp produkt här. Men den gör lite ont i ögonen och den tar inte bort smink jätteeffektivt. Funkar jättebra till det jag använt den. Alltså typ på swatches på händerna och så. Du vet när jag sitter och sminkar mig och sådär. Ni ser när jag tar bort saker från händerna på i typ video och så. Jättetrevlig. Skulle, ganska billig, så jag skulle köpa den igen. Men samtidigt så är typ Bioderma, Nivea. Det här är mitt favorit micellärvatten, ni vet, från Nivea. Och de är så himla billiga. Jag bara önskar att alla de hade en sån här förpackning. Nu gillar jag verkligen, alltså Niveas förpackning är så himla smidig, för den läcker aldrig, det spelar ingen roll. Och det är ju bara att hälla ut det så här. Men jag vet inte, det är någonting nice med just den här pumpflaskan liksom. Men jag har en toner. Det här är min favoritfukt toner i hela världen. Det är en K-beauty produkt och när vi pratar om ren och skär fukt så tycker jag att den här är bättre än Claire's. Den är bättre än många andra, alla andra faktiskt på hela marknaden tycker jag, när det kommer till ren och skär fukt. Det här är Hygel Reduce toner ifrån Dr. Circle. Absolut ljuvlig produkt, finns ingenting som den här. Och den är så bra, jättedryg, bra i pris. Älskar förpackningen, den är snygg. Alltså den här serien är ju en av mina favoritserier, det vet ni. Jag har faktiskt tagit slut på lite smink i den här videon, eller till den här videon. Den här ser inte ut som att den är slut, men den är slut, det är bara att den har legat lite åt sidan nu så den har liksom så. Det här är min absoluta ultimata favoritfoundation genom tiderna, det är NARS Light Reflecting Foundation. Jag gjorde nyligen en video med mina ultimata favoriter. Och då pratade jag om hur mycket jag tycker om det här. Det är liksom, nu satt jag i halsen, jag måste ha min lilla Stanley Cup. Det var avslagen läsk i den. Inte jättegott. Nej men det här är, jag pratar om den i min ultimata favorit. Det här är min perfekta foundation. Jag är torr. Den här har en sjukt fin lyster utan att vara överdrivet lystrig. Sitter hela dagen, hela natten. Alltså det finns ingen foundation som håller lika fint på min hud som den här. Och den har en medium till hög täckning. Absolut perfektion till foundation. Och har varit min favorit sedan den släpptes för långt över ett år sedan. Jag tror att den släpptes i november 2022 och nu är det 2024, så vi är ju på 1,5 år typ, och jag absolut älskar den här. Det här är min perfekta färgmatch Mont Blanc, som funkar för mig egentligen hela året förutom prick under somrarna typ. Då använder jag färgen Fiji och blandar i den här. Den här har gått åt helvete, men den var slut i alla fall innan den gick av helt. Det här är LO Cosmetics Blotting Powder. Ett av mina mest älskade, jag ska se om jag kan få ihop den bara. Ett av mina mest älskade puder. Ett superlätt och trevligt puder som egentligen är till för att blotta bort om man är väldigt oljig eller typ bättre på under dagen. Oj, nu pudrar den lite här. Men jag älskar att använda den på min torra hud som ett setting powder. Ett av marknadens bästa puder, och jag absolut älskar blotting powder. Vill ni ha ett lätt puder som ändå gör det den ska, kika in denna för all del. Jag har tagit slut på en mini parfym. Det här är Kajali, ett av mina favoritparfymmärken. Det är
syster Mona till Huda Beauty som har släppt det här märket. Och det är lite som, ja men de sitter typ lite ihop, Kajali. Det är liksom Huda Beautys parfymmärke, fast det är Mona då, hennes syrra, som driver företaget. Det här är från deras Eden-serie. Och jag pratade ju nyligen i mina ultimata favoriter om att den här Eden Litchi är min favoritparfym just nu. Om jag bara fick välja en enda på hyllan så skulle jag välja den. Det är liksom en goals-parfym. Och det här blir helt enkelt den här videon och dagens doft. Det här är alltså Eden Juicy Apple. Det är en äppeldoft som är otroligt otroligt fräsch, men också söt utan att bli typ karamelligt söt, utan den är fräscht söt. Och jag har den här i full storlek, men jag har älskat att ha den här med mig. Så nu är den lilla bebisen slut, så den får slängas. Men jag absolut älskar, och jag har redan gjort slut på en stor, alltså en 50 ml har jag haft, inte en 100. Och jag har redan köpt en ny 50 ml. Älskar denna, en utav mina mest använda parfymer någonsin. Och det är inte så konstigt att bebisen är död, borta, slut. Jag har käkat lite vitaminer. Det här är Scalp Comfort ifrån New Nordic. Det här har varit, jag har käkat, jag har bara sparat en, men jag har käkat 4 såna här för att se om det hjälper mot min skalp. Och jag upplever verkligen att hösten och vintern har varit mycket mycket enklare på grund utav den här. Jag fick första liksom den här för i augusti när vi var på DC Expo i Stockholm. Det är en mässa för branschfolk, influencers och så. Och då fick vi en, och sen har jag köpt flera och testat. Och jag testade då från augusti till december, och sen så har jag slutat nu då. Men jag har inte velat ta, jag har inte velat prata om den här på kanalen, för att jag vill också se om jag slutar blir det skillnad. Och wow, de här kommer jag fortsätta käka. Jag får liksom börja om lite grann då, för man käkar en full dos först och sen så håller man bara i effekten. Men jag var typ tvungen att sluta käka dem för att typ kontrollera lite om min hårbotten blev sämre när jag slutade äta de här, och det blev den. Så jag kan faktiskt varmt rekommendera att käka den här. Jag är lite anti vitaminer av den enkla, eller i alla fall att rekommendera vitaminer, för att vitaminer och mineraler, om du inte saknar eller har brist på någonting, så kommer de inte göra så stor skillnad. Men en sån här typ av kompletterande kosttillskott kan hjälpa, och i mitt fall så har det verkligen, verkligen hjälpt. Jag har inte fått några negativa effekter överhuvudtaget, bara positiva. Så om du har problem med skalpen och aldrig tycker typ såhär shampoo, detox grejer, inget funkar, då tycker jag du ska kika på de här Scalp Comfort. Jag har tagit slut på båda. Jag vet inte vad den andra är nu. Ja, den är väl här någonstans. Det är samma, jag håller upp den här. Både Silk Purifying Cleansing Oil från Sensai som är steg 1 och steg 2 som är deras Creamy Soap. Jättetrevlig kombination. Vill ni ha, åh, den här har börjat rinna lite, vet de dropparna som var kvar här i. Om ni vill ha en riktigt bra oljerengöring, någonting lyxigt, då är Sensai fantastiskt, fantastiskt bra. Jag tycker också att de här är värd prislappen, men de är väldigt, väldigt dyra. Men jag tycker också att det märks på formuleringen. Sensai gör några av mina, åh, nu har jag olja överallt. Några av, jag måste sälja ner den här bara så att jag inte oljar mig ännu mer. Torka av på mina pyjamasbyxor som jag har under min klänning, 'cause I'm classy like that. Sjukt trevlig cleansing duo, men väldigt mycket pengar. Jag har tagit slut på en primer från NYX. Jag har älskat den här. Alltså ni vet ju att Hydra Grip från Milk är min absoluta favoritprimer, men jag har verkligen tyckt om den här. Det är lite samma princip om det kommer ut lite grann. Ah, det var verkligen lite, men den har ju, ni vet, den här geléiga texturen. Den är väldigt väldigt lätt, väldigt vattnig. Perfekt om ni har problem med att sminket inte håller, och den är så här kladdig och grippande. Jag tycker jättemycket om den här. Den är väldigt väldigt nära Milk Makeups Hydra Grip, men inte riktigt, jag kan inte riktigt säga liksom att den är lika bra. Men det är också ganska stor skillnad i pris, och jag älskar verkligen den här från NYX. It's really good. Jag har tagit slut på Tinted Hydrator ifrån Wet n Wild. Det här är den lite mörkare färgen jag hade med mig när vi var iväg på semester. Jag har varit iväg på 2 solsemestrar, eller en jobb-ish semester och en semester som ni fick följa med ju, jag och Fredrik. Och då hade jag den här med mig, och det här är en av mina favorit tinted moisturizers kanske någonsin. Från något märke, kostar typ 139, I don't know. Tvärbillig, 30 ml, tvärbra. Liten smidig förpackning som fanns som man kan ta med sig. 10 utav 10. Inte världens roligaste förpackning, men ack så bra. Jag har tagit slut på en Embryolys Late Cream Concentrate. Och det här är, jag tror jag ska göra så här, se om jag når den. Åh nej, kommer ni se mina pyjamasbyxor nu? Nej, klänningen åkte ner, nice.
Nice, jag älskar ändå att ha sminkväggen bakom mig nu. Så här ser den nya förpackningen ut. Det här är den gamla, om ni undrar. Det här är precis samma produkt, det är bara... Passar vi på att klia mig med den då? Det här är bara den nya förpackningen. Och jag har då äntligen fått öppna den nya förpackningen. För att jag har tagit slut på den här. Och det här är ju då en... multifunktionell produkt, primer, mask, dagkräm, sminkborttagning. Alltså det här är som inget annat. Universums bästa makeupartistprodukt. Det finns väldigt väldigt få makeupartister i hela världen som inte älskar och använder den här. Med all rätt, den här är så himla bra. Och tycker verkligen att ni ska testa. Jag tog slut den här när vi var på Bali också. Och jag gjorde slut på massor av solskydd när vi var på Bali. Men de fick inte följa med hem i väskorna om de tog slut helt där borta. Den här låg dock kvar nästan tom. Och nu har jag använt upp den när solen har börjat komma fram. Den låg i min handväska. Och det här är Bondi Sands Lip Balm med SPF 50. En av marknadens bästa SPF 50 för läpparna. Och just den här var i Toasted Coconut. Det är inte min favoritfärg. Den rosa, eller favoritsmak. Min där rosa som heter Strawberry tror jag har varit min favorit, men det var den här som jag hade med mig. Det var den som tog slut. Ish. Älskar. Jag har tagit slut på ett flex hårspray från Living Proof. Det bästa med det här, förutom att det är ett jättetrevligt flexibelt hårspray, är att den också har värmeskydd i sig. Så om man vill till exempel få verkligen, ni vet, lockar och så och hålla, så kan man spraya det här i håret. Så liksom bränner man in på ett bra sätt hårspray i håret. Skitbra. Jättebra. Det här är en duo som jag pratat om många gånger på min Instagram story. Det här är från Medicate, ett fantastiskt hudvårdsmärke som jag använder alldeles för lite nu för tiden. Jag måste använda det mer, men det här är alltså hårstrån överallt nu, hörni. Det här är Medicates HEO mask. Och det här är alltså ett step 1 och step 2. Det här är som en gel, så låter man den sjunka in lite. Och sen tar man en rikare kräm uppe på. Och det här är en av de mest fantastiska reparerande, lugnande, återfuktande masker på marknaden. Sjukt bra. Och man köper dem i duo, så man köper dem inte separat. Och det är 50 ml styck, så det här blir väldigt väldigt mycket mask. Och därför tycker jag verkligen att de här är värd prislappen. Gud vad kladdigt var här i. Det är nog den där oljan som hade läckt lite. Jag har tagit slut på en Paula's Choice BHA Liquid. Ni vet ju sedan många många år att det här är en av mina mest älskade hudvårdsprodukter, punkt. Det är en exfoliering, ganska stark sådan, med BHA som jag älskar att använda längs till käkområdet framförallt och på näsan. Resten av ansiktet är den lite för hård för. Och tar bort all typ av orenhet i ansiktet, så himla bra. Jag har tagit slut på inte mindre än 2 stycken Cosutic. Det här är ju, det har ju verkligen varit Cosutic... season, men Cosutic är en av mina mest använda produkter genom tiderna. Och det här är alltså en post treatment cream. Och vad betyder då det, tycker ni? Jo, det är alltså en produkt som är framtagen för så här skadad hud. Du har gjort en treatment hos hudvårdssalong, you name it. Och den har också SPF 50 i sig. Och det här är en av mina mest älskade krämer genom tiderna. Ni märker, jag till och med tagit slut på 2. Solskyddet är fantastiskt, lysten är helt otrolig, men den är rik och fet utan att kännas oljig. Som passar alldeles alldeles perfekt på vinterhalvåret för att reparera och skydda huden helt enkelt. It's a must. En av mina favorit cleansing balms är helt slut. Det här är Vanilla Coast Clean It Zero. Jag har pratat om det väldigt många gånger, att Clean It Zero är... mitt favorit cleansing balm till ansiktet. Det finns väldigt många bra, men jag har alltid den sån här öppen. Den gula och den rosa tycker jag är bäst. Alltså de är så bra, jag behöver nog inte tjata om de här. Vi tjatar om dem i varje empties. Jag har faktiskt tagit slut på ett återfuktande serum från Nippen Fab. Jag ser faktiskt att det är lite kvar i den, men nu får det vara. Det här är Hydrate Hyaluronic Fix Extreme Concentrate 2%. Den var jätte trevlig under smink. Alltså jag har älskat den var så här härligt tacky. Och som en gelkräm över så har den verkligen fått mitt smink att hålla fint. Så jag tyckte att den var jättetrevlig. Inget superspeciellt, men väldigt prisvärd. Så jag skulle kunna tänka mig att köpa och använda den igen. Det här har också varit en favorit i vinter. Det här är Dermalogica Stabilizing Repair Cream. En väldigt väldigt tjock och rik kräm, återigen utan att vara oljig. Som är på samma sätt lite som Cosutic och de där maskerna, du vet. Återfuktar, reparerar, skyddar huden. Absolut ljuvlig. Jag har tagit slut på en ögonskuggsbas, eller nästan i alla fall. De har bytt förpackningar nu, så att nu slängde jag ut den ur... kollektionen, men det här är den vita Crease Killen, och det är ju alltså deras dat base, deras ögonskuggsbas. Ah,
lite läppglans i mina mungipor. Absolut världens bästa ögonskuggsbas. Ingen grej, just nu så är de ju lila då egentligen, men det är världens bästa ögonskuggsbas. Det här har varit en helt fantastisk produkt. Det här är såna här pre-soaked pads. Alltså, nu ser ju inte ni det obviously, varför så jävla korkad, men det är liksom som små bomullspads, jättetunna, som är förindränkta. Och jag älskar den typen av produkt, vill jag säga. Och jag vet att det känns typ lite slösigt och så, men jag älskar det verkligen. Det här är i alla fall från märket I'm From, säljs på Glow ID i Sverige. Och det är deras Peer Soothing Pad. Och jag hade de här hemma, jag testade dem en gång och sen stod de jättelänge utan att jag använde dem. Och sen bara, jag testade dem en gång till och blev helt jävla kär. Jag har inte köpt några nya än, men kommer absolut att göra det. En helt otrolig produkt som lugnar, återfuktar. Ni hör ju vilken typ av produkt det är, jag använder väldigt mycket. Och jag absolut älskar den här, den är så bra. 10 av 10. Jag har tagit slut på en hel, den satt inte fast, alltså den är ju tom, men hur ska jag nå den med tån utan att bli lite kladdig från lite innehåll? Tycker ni att jag ska fortsätta här och försöka ta den mellan tårna? Det tycker ni va, för att jag fick i ordning på den. Oj. Jag har inte skruvat på mitt skräp, men jag har alltså tagit slut på en hel hög. Och jag vill säga, det är någonting som jag alltid glömmer bort att lägga in i de här videorna, så är det ju kroppskrämer. Men jag tar samtidigt bara slut på samma hela tiden. Det är Nivea blåa och Sol de Janeiro, som här, de bara går på rotation där uppe. Och jag har tagit slut på säkerligen fler, för att det har ju varit vinter, eller det är fortfarande vinter. Den röda är min favoritdoft ifrån Sol de Janeiro. Jag älskar också den nya lila. Alltså I cannot stress enough. Det är den som heter, jag ska bara kolla vad numret är, för att jag har missat den här bakom mig. 59. Den här doften, den luktar så jävla gott alltså. Men annars så älskar jag de här. Den här kommer jag spara, 40 lilla, för att jag kommer lägga i ny i den här. Jag har redan nya öppna. Jag har alltid alla Sol de Janeiro dofter öppna at all times. Jag smörjer mig 2 gånger om dagen, nästan alla dagar. Jag är givetvis ingen perfekt person, men jag är väldigt väldigt torr. Och jag uppskattar verkligen att smörja mig väldigt mycket, för att jag blir så himla mjuk. Och det är bara så himla bra. Så de här har jag gått igenom. Jag har också tagit slut på en Body Wash i Bomb Dia Bright. Jag kan också säga att det här är inte bara min favorit, utan det är också Fredriks favorit. Doftar som en jättesöt blomma, och den är helt fantastisk. Alltså jag kan inte, de här har också lite AHA i sig. Och lite BHA, nej, AHA är det bara tror jag. Och lite vitamin C tror jag i alla fall att det är krämen. Så de är väldigt så här exfolierande, inte hårt exfolierande, bara milt exfolierande, som ger en sjukt fin lyster i huden. Och Fredrik älskar också den här så mycket, så de brukar vi gå igenom. Vi har redan nya utav båda, vet du vad, vi har till och med nästan tagit slut på en hel till sån här. Det här är en favorit hos mig, det här är Dekros, nej förlåt, Dercos, jag kan aldrig säga rätt. Det här är Vichy, deras hårvårdsmärke för torr, vad heter det? Torr, känslig och mjällig hårbotten. När jag har mjäll och inte torr hårbotten är det här det enda som funkar. Har varit min favorit i många många år. När det kommer till mjäll så är det här liksom the product to be. Och den här använder jag också, både jag och Fredrik och så. Absolut helt ljuvlig. Jag älskar många skalpserier. Senaste favoriten har ju varit Waterclouds Relief, som jag absolut avgudar. Men om jag verkligen vill fokusera på liksom, jag vill få bort mjället, då är det den här som gäller. Jag har tagit slut på en Urban Decay Setting Spray. All Nighter Setting Spray är ju min favorit setting spray. Jag har också tagit slut på en setting spray ifrån Barry M. Det här är deras Fixation Setting Spray. De här har varit på väg ut, men nu verkar de ha kommit tillbaka, så jag vet inte om de här någonsin har varit utgående eller inte. Men jag ska definitivt köpa igen. En av de bästa setting sprayen på marknaden tycker jag. Den kostar typ 80 spänn, helt sjukt galet bra. Så vill ni ha en bra billig setting spray, så är Barry M riktigt bra. Annars så vet ni att Urban Decay är min favorit. Men numera så är nog min ultimata favorit Elle & Cosmetics Onset setting spray. Men det här har varit min favorit i många år. Världens, det här är inte slut som ni ser, världens sämsta deodorant. Det här är från märket Necessaire. Jag älskar deras body serum, det är ett av världens bästa body serum. Men den här jävla deodoranten, Eucalyptus, gör ingenting, håller inte mig torr. Det behöver ni för sig inte göra, för det är inte en antiperspirant. Men den är, alltså jag luktar gammal rövsvett efter en kvart. Värdlös, den ska jag slänga, det var därför jag tog med den här. Jag har tagit slut på en SkinCeuticals Phytho Corrective Serum. Det här är deras lugnande, återfuktande, lystgivande serum. Och enligt mig en av världens bästa just lugnande och återfuktande serum. Kostar också en fot eller ett ben eller en njure, om du hellre vill bli av med en sån. Man kan ändå leva med en. Men svinbra.
definitivt värd prislappen tycker jag. Men det finns ju också väldigt mycket bra serum för en mindre prislapp. Jag har tagit slut på en liten skalpshampoo från Dermasutic. Den här har jag lagt i för att den här är... Alltså jag ville bara demonstrera att det här är min tredje. Nu kommer inte jag köpa fler av den här. Det här är Milk Makeups tredje setting spray där pumpen slutar funka. Och man kan inte öppna den här och hälla ut produkten i någonting annat och så. Så den här kommer jag slänga, kommer inte köpa den igen. Jag älskar hela Hydro Grip-serien ifrån Milk Makeup. Men det här är fan katta fucking strof. Min favoritkons... Eller nej, det är ingen concealer. Lilla Margareta gräs. Lugna dig. Lugna dig. Det här är min nya favorit deodorant, eller snarare antiperspirant. Och jag gillar ju jag har väldigt mycket problem, jag pratade om det här 1000 gånger också, med mina armhålor, för jag får väldigt ont av deodoranter. Och jag får typ lite så här, inte direkt. Nu för tiden blir det typ aldrig bölder, för nu vet jag ju om det, men jag får typ lite böld-ish om jag använder fel deodoranter. Och jag kan väldigt, väldigt sällan använda en antiperspirant. Alltså antiperspirant är ju alltså den som håller det torrt. En deodorant typ maskerar ju doften, om ni förstår skillnaden. Och den här har varit så jävla bra. Jag har den även i den osäntade varianten. Det här är Fresh Grapefruit och jag har redan köpt en ny sån här. Och det är från svenska märket Moss och Nor. Väldigt otippad favorit, men alltså älskar. Jag tror att jag är på 5:e eller 6:e. Fredrik använder också den. Helt ljuvlig och den håller mig helt torr där jag applicerar den. Och sista produkten som jag har tagit slut på är en dunderfavorit. Det är från märket Cosrx och det är deras Comfort Ceramid. Jag dreglade precis. Comfort Ceramidkräm. En rik och härlig ceramidpackad dagkräm som är så fint under smink, så fint på kvällarna. Reparerande, lugnande, återfuktande. Ni hör ju, det är ju det gumman vill åt. Och det är min sista empty. Den här videon blev ändå alldeles för långt. Jag ska inte ens vänta så här länge. Jag blir så glad när jag har tagit slut på någonting. För mitt heltidsjobb är ju ändå att testa nya saker. Och så fort jag typ är överens med mig själv att okej, jag tycker om den här, jag tycker inte om den här och så vidare, så går jag vidare till nästa produkt. En del produkter tar flera månader, flera förpackningar att utvärdera. Och en del produkter har jag en utvärdering efter en vecka. Så det kan ju verkligen vara lite upp och ner. Men jag kan bara säga det att alla de här produkterna som är slut då, det är ju några produkter här som inte är slut då, som jag liksom bara har rensat ut eller så, är ju produkter som jag verkligen, verkligen tycker om. Så you should look it up for sure. Jag har länkat alla produkterna ner i min beskrivning, som under alla videor. Så om du går via dem så känner jag en liten provision på att jag hjälpt dig att välja en produkt. Och om du inte vill handla så handlar du givetvis inte. Det är bara om ni ändå ska göra det. Och glöm inte bort att prenumerera för tusan. Jag gör 3 stycken skönhetsrelaterade videor i veckan. Och just nu, varje tisdag, så kommer det ett avsnitt med en av mina influencervänner som heter Spackla och Kackla. Vi helt enkelt spacklar, alltså sminkar oss, och kacklar, prata. Så glöm inte bort att kika in de videorna, så blir jag jätteglad. Och tack för att du kikar idag. Så syns vi igen i min nästa video.